Nu ska vi titta på hur man kan tillämpa andragradsekvationer för att lösa problem. Och då kan vi börja med ett problem där vi har en bil som rör sig åt höger. Och så tänker vi oss att den passerar en lyktstolpe. Och precis då börjar vi titta på bilen. En stund senare då så kommer ju bilen att ha rört sig en sträcka åt höger. Och den sträckan markerar vi och kallar S. Och från fysiken så vet vi att den där sträckan som bilen har rört sig efter en stund, den beror på vilken hastighet bilen hade från början. Den beror på tiden och så beror den på om bilen har accelererat. A här är bilens acceleration. Det här var en av sträckaformlerna i fysik, men den gäller bara om accelerationen är konstant, vilket den sällan är när bilar accelererar. Men det finns ett fenomen där accelerationen faktiskt är konstant, och det är när man släpper föremål rakt ner. Om vi tänker oss att vi släpper en boll, den rör sig rakt ner då, så kommer hastigheten hos bollen från början att vara noll. En sekund senare så kommer stenens hastighet att vara 10 meter per sekund. Efter 2 sekunder så kommer stenens hastighet att vara 20 meter per sekund. Och efter 3 sekunder då kommer stenens hastighet att vara 30 meter per sekund. Det vi ser då det är att hastigheten ökar lika mycket för varje sekund som går. Den första sekunden så är ökningen 10 meter per sekund. Men det är den även den andra sekunden. 10 meter per sekund ökar hastigheten hela tiden, eller för varje sekund som går. 0, 10, 20, 30. Då säger vi att stenens acceleration, den innebär att hastigheten ökar 10 meter per sekund för varje sekund som går, eller per sekund. Och då skriver vi att accelerationen är 10 meter per sekund kvadrat. Men det vi tittar på då är just den här ökningen för varje sekund som går. Och är den ökningen lika stor så säger vi att accelerationen är konstant. Och då kan vi använda oss av sträckaformen som talar om hur långt stenen har rört sig efter en viss tid. Samma formel gäller även när vi kastar upp stenen. Vi tänker att vi håller stenen och så kastar vi den rakt uppåt. Men då har vi också en utgångshastighet på stenen som vi kallar för V0. Och om den är 30 meter per sekund, ja, då kommer stenen att efter en sekund ha hastigheten 20 meter per sekund. Efter 2 sekunder så kommer hastigheten att vara 10 meter per sekund. Och efter 3 sekunder så är hastigheten faktiskt noll. Och det är precis där stenen vänder. I det här fallet så ser vi att hastigheten minskar när tiden går. Men minskningen är lika stor, så för varje sekund som går så minskar hastigheten med 10 meter per sekund. Minus 10 meter per sekund minskar hastigheten för varje sekund som går. Och då säger vi att accelerationen är minus 10 meter per sekund, som är minskningen för varje sekund som går. Det vill säga accelerationen är minus 10 meter per sekund kvadrat. Egentligen så är accelerationen när stenen faller 9,82 meter per sekund kvadrat, som ni säkert känner igen. Och när stenen kastas uppåt så är accelerationen minus 9,82 meter per sekund kvadrat. Men vi avrundar det till 10 meter per sekund kvadrat. Det här gör nu att vi kan använda sträckaformeln för att beskriva stenens sträcka som den rör sig när tiden går. Det vill säga, om vi tittar på stenen, så gäller det att den sträcka som stenen har rört sig får vi genom sambandet V0 gånger T plus en halv A T kvadrat. Men nu vet vi ju vilken hastighet stenen hade när den kastades rakt uppåt. Den var 30 meter per sekund.
Och vi vet dessutom att accelerationen när stenen kastas uppåt är minus 10 meter per sekund kvadrat. Det var ju minskningen hos hastigheten för varje sekund som gick. Så då byter vi A där mot minus 10. Och så har vi t i kvadrat. Och förenklar vi så får vi 30t plus. Och plus gånger minus är minus. Så här ska vi ha minus. Minus och en halv gånger 10 är 5. Och så har vi t i kvadrat. Så, stenens... Sträckan som stenen har rört sig vid en viss tidpunkt. Och vi utgår från där den var från början. Sträckan det, den sträcka som stenen rör sig vid en viss tidpunkt. Om vi vill veta det så tar vi 30 gånger tiden som har gått då minus 5 gånger tiden i kvadrat. Och då får vi en formel som beskriver hur stenen rör sig. Om vi till exempel har tiden en sekund så vet vi att hastigheten då är 20 meter per sekund. Och vill vi veta hur långt sträcka stenen har rört sig på den tiden så sätter vi in en sekund där och en sekund där. Och då får vi 30 minus 5 gånger 1 som är 5, det vill säga 25 meter. Vill vi nu veta när stenen befann sig 20 meter över marken? Ja, då borde den ha varit lite här under någonstans. Då kan vi utnyttja den här formeln nu. Och ersätta S i formeln med just 20 meter. Och då får vi 20 är lika med 30t minus 5t i kvadrat. Och då har vi en andragradsekvation som vi kan lösa. Där svaret kommer att bli en tidpunkt där stenen befann sig 20 meter ovanför där man kastar den. För att lösa den här så måste vi kasta över kvadraten till vänsterledet. Och då tar vi plus 5t i kvadrat på båda sidorna. Så vi får 5t i kvadrat. Vi måste även flytta över termen som innehåller t. Då tar vi minus 30t på båda sidor av likhetstecknet. Men konstanten behåller vi. Och det ska vara lika med 0. Det får inte stå någonting framför kvadraten. Utan vi måste förkorta med 5 överallt. Och det delar vi allting med 5. Då får vi t i kvadrat minus 30 delat på 5 som är 6. Plus 20 delat på 5 som är 4. Och det är lika med 0. Och då ser andragradsekvationen ut på det sättet som vi vill för att kunna använda PQ-formeln. PQ-formeln säger då att tiden som vi söker är lika med minus. Och så tar vi det som står framför t med sitt tecken. Och delar med 2. Plus minus roten ur. Samma sak igen. Och då har vi minus 6 delat på 2 i kvadrat. Minus konstanten som är 4. Den är positiv så vi kan direkt skriva 4. Och då får vi att t, nu förenklar vi. Ja, minus minus är plus och 6 delat på 2 är 3. Plus minus. Det innebär att också det här är 3. Och 3 i kvadrat är 9 minus 4 som är 5, så här får vi roten ur 5. Plus minus roten ur 5. Och avrundar vi det så blir tiden i så fall 3 sekunder plus minus och roten ur 5 är ungefär 2,2. Så vi får två tidpunkter. T1, då väljer vi 3 minus 2,2. Och det är 0,8. Och det skriver jag med enheten sekunder. Och den andra tidpunkten vi får, T2, är 3 plus 2,2 som är 5,2 sekunder. Det här innebär att stenen befinner sig 20 meter över marken vid två tidpunkter. Och det är ju inte så konstigt. Dels när vi kastar upp stenen så efter 0,8 sekunder så kommer den att vara 20 meter över marken. Men sen fortsätter den upp och vänder så att när det har gått 5,2 sekunder. Då är stenen tillbaka 20 meter över marken, men då på väg neråt.